Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Lego Star Wars The Skywalker Saga här på min kanal. Och idag fortsätter vi där vi avslutade sist gång typ. Ja, det är på ett ungefär. Så nu då ska vi hoppa in i cirkeln. Finn Likeberge, continue story, yes. The first order is only tracking us from one destroyer. The lead. Finn. So we blow that one up. I like where your head's at, but no. Sneak on board, disable the tracker. Our fleet escapes before they realize. How do we sneak the two okay. of you on the Snoke's destroyer? Vad gör C-3PPO? Find the master code breaker. Mass. Find him with a red neon bloom on his lapel. Wait. In the casino, the fleet's only got 18 hours of fuel left. We gotta hurry. I'll be here to jump us to light speed. Canto bite. Etan. Cantonica. Great. You know where that is. Yeah. Let's grab. You're not gonna zap me this time, right? I'm not ready to joke about that yet. Pengar, pengar, pengar. Så. Okej. Så. Aha. Får jag välja vilket rymdomogäng vi ska flyga iväg med, eller? Denna får vi inte. Den får vi ta. Och denna, ja. Då hoppar vi väl in i denna. Den. Och då ska vi... Oh, det finns till och med ett datakod där nere. Oh, det har vi glömt kolla nu, by the way. Ja. Så det första vi gör här, det är att försöka hitta datakodet, tänker jag. Tror jag. Det är bra alternativ. Ja. Datakoden behöver vi ändå alltid. Wow. Där är någonting. Så ja. Kom igen. Ska vi... Tack. Vad är du? Det var fel gubbe. Hitåt var någonting. Precis. Nej, jo. Tack. Det ska vara igen. Här någonstans med. Eller. Aha. Jag tror vi. Nej. Då får man kanske ta andra hållet. Alltså. Upp här någonstans. Så ja. Då är vi. Tillbaka. Igen. Oj. Det var fel knapp. Den knappen var det. Viewmap. Vi bör vara typ här. Mm. Oj. Så här någonstans i detta området. Ska vi då ha ett. Datakod. Så. Så. Trodde jag. Vänta. Byter. Nej. Hallå? Nej. Vi byter ut mot. Har vi någon här? Ja. Där har vi Ray. Aha. Så. Oj. Hold. Den. Ja, tack. Där har vi den i alla fall. Men. Det hjälper oss inte jätte. Vänta, kan jag droppa den bara? Tack. Sen går vi hitåt. Pratar med dig. Bla bla bla. Okej, vi ska ändå dit sen. Men först. Går vi igenom
Hitåt. Det här är någonting. Hur tar vi oss in här då? Oj. Då vet vi det. Det finns inget datakort på utsidan, eller? Vänta, här är något, by the way. Ah! Ja. Ta BB. Så. Den. Så. Okej. Kom igen. Så. Då har vi Ray. Aha. Om vi byter ut en solo mot en bounty hunter. Jango Feet. Byter ut mot Mandalorian. Bra. Ja. Och sen tar vi då Ray. Då har vi typ hittat det vi ska, tänker jag. Här är något med. Så, och okej, vi behöver dig nu. Vi byter då ut dig mot en. Så, tack. Problemet löst. Upp här. Någonstans. Så. Vi ser. Hitåt. Och hitåt. Här har vi någon. Take it easy. Så, har vi pratat med dig. Hitåt. Nej. Okej. Kanto, bla bla bla. Aha. Och igen. Så. Aha. Var kommer ni ifrån? Vad händer? Och det är jag. Jaha, vi behövde det är okej. Och vi har till och med hittat vårt datakort. Det ska vara här någonstans. Här. Men var? Jag vet inte.
om inte... Wait. Vi byter då tillbaks till... Vad har vi henne? Där har vi dig. Där. Någonting... Ja, där. Grapple, lätt. Ja, den var på balkongen. Ja. Då har vi... dig. Kan vi prata med? Hitåt. Okej. Vi behöver byta till... Nämen. Kan vi bara få typ klicka på rätt... gubbe. Eller... Så. Den är plockad. Här ska bara... där har vi någon med. Om vi lyft... Där. Ja. Ner. Här typ. Så. Och sen upp på den. Nej. Vi behöver typ en till. Eller byter vi bara till dig? Att du kan inte hoppa så högt. Vänta, vi byter ut Yoda mot vadå? Något? Ray kanske? Nej. Varför är jag så nära? Stör mig. Oj. Så. Vi behöver en sån... till. För. Var kan den finnas? Men vi gör som så att vi tar en liten paus. Så är vi då som sagt alldeles strax tillbaks igen. Ja, då är vi tillbaka igen. Så. Perfekt. Då har vi fått den. Nu ska vi bara då gå och hämta den. Det behövde vi tydligen inte. Så. Och så har vi... Vi hade ju då... 26... Typ. Vänta, här ska vara något. Yes. Och sen ska vi vänta. Vi vill inte tracka det missionet nämligen. No. Så, tack. Vad är detta? Aha, någonting. Och hej. Och sen hitåt. Så ja. Hitåt. Och, vänta. Vi byter gubbe. Vilket mission är detta då? Hitåt. Vi ändå. Ett utav alla mission i alla fall vi har. Det är en sak som är säker. Dig vill jag prata med.
Så, då har vi pratat med dig. Här uppe är något. Lila-aktig grej. Där är något. Vi låter den ligga där tillfälligt. För jag vet inte om vi behöver den till detta nämligen. Hittat. Här är något. Vad är det med... Jaha, vi behöver byta... Vi byter ut... dig. Mot... en... Vänta, stopp, stopp. Ja, så. Mot en jedi. Och då tar vi väl... Vad tar vi? Luke Starkiller. Vänta. Stopp i lagens namn. Vi pratar med han först. Ja, så då. Lyft på dig. Och hej. Så, sen tar vi den. Kan vi, ska vi inte ha nu? Den ska vi ha här någonstans. Så, och... Oj, det var fel. Tar vi dig. Där. Och sen ska du ha en svans eller vad nu ska föreställa. Om jag nu lyckas. Nej, inte från detta hållet i alla fall. Lyckas vi inte. Så. Vad ska det ens föreställa? Och då får vi en sån också i alla fall. Nice. Då tar vi den. Tackar vi för. Sen går vi prata med han igen. Nice. Vad är detta? Kan jag prata med dig? Ja, det kan jag. Om vi byter till Mandalorian. Yes, jag vill acceptera mission. Och sen väntar vi. No, jag vill inte tracka. Utan. Så. Då har vi Baby Yoda där med. Noise och upp. Så, då är vi här inne. Och sen vi behöver byta ut mot dig, ja precis. Va? Pratade inte jag? Aha. Här. Aha. Så, tack. Yes. Så. Vi har väl typ detta missionet också, tror jag. Det blir nog rätt lagom, tror jag. Those are the shuttle parkers. All right, you two are under arrest for parking violation 2017. 17. Jaha. Nu hamnar vi tydligen i fängelset med. Här vill vi inte vara. What? Without a code breaker to sneak into Snoke's Star Destroyer. What do we do? I don't know. Got a thief in your pocket. I can do it. What? I'm can do it. In the first order DJ. Go way back. What? Did he just? Uh-huh. Okay. Yeah. Yeah. Kom igen. Låt mig få vara dig. Get that cover up, we can escape through the sewer. But we don't have
We're gonna have to get back from the guard room. Så. Då 3 av 6 någonting. Okej, så vad har vi här då? Och klicka på den knappen. It's not matching. No shit. Nej, jag öppnade väl. The alarm. If we set it off, the guards will have to come investigate. That'll draw them out their room for sure. Nej, jag har inga vapen. Och sen tackar vi för. Vänta. Det här kanske är någonting vi ska bygga ihop. Precis. Nej, hej. Ah, nu fattar jag. Var det ens bra? Jag vet inte. Är det? Oj. Shit. Vad är där är. Och sen bygger vi ihop en likadan grej som oss till. Vänta. Vad händer om vi drar i den? Här öppnar vi någonting här. Wow shit. Men. Vi öppnade upp en cell här i alla fall. Så mycket. Fattar jag. Ja men. En grej genom bara. Här. Behöver vi. Vänta väl. En nalle. Nej. Kan du göra något. Nej. Inte utan. Vapnen av tydligen. Vänta. Om man tar den. Ja. I see. Släpp den. Och sen. Vad är du? Är du kvar här inne? Där gör du ingen. Nytta som sagt. Och vänta. Kom igen. Upp. Nu. Ja. Gud i. Nej. Nej, det var dumt. Inser jag nu. Så när de är ute. Vänta, vad har jag placerat dig nu då? Här borta någonstans va? Ja.
Vänta, va? Jaha, det står någon där. Där har vi dig. Tack. Nu går vi. Vänta. Är det rätt? Okej. Det är så att jag kan aktivera den grej som jag sen en gång till, eller? Hittat. Yes. Keep on gonking in the free world, little buddy. Hey, a statue of one of the guards. This might be useful. Mhm. Okej. Så, oj. Så, ska bara plocka ihop alla pengar här inne. Innan, om det försvinner, tänker jag. Och sen bygger vi ihop ett minikit där. 0, eller 1,5 menar vi. Menar jag. Och sen tar vi då denne. Bum, bum, bum. Ja, och sen klickar vi på den knappen. Ja. Okej, det är här någonstans. Oho. Great. Looks like our stuff is locked behind that force field. We just need to disable that power generator, right? Mm. Precis. Disable power generator. Oj, shit. Sorry. Så, tar vi den. Ja. Och sen tar vi den. Tar vi den. Och den. Eller för. Whoops. Jaha, jag har redan. Men jag har inga. Nu ska vi se. Men ta då bordet här. Ah, I see. Så. Okej. Okay. Mm. Och då har vi den. Tack. Såja. Och sen går vi hitåt. Såja. Så hände det grejer här. Som sagt. Nice. Och nu då? Nice. Bom, bom. Let's not hang around here longer than we have to. Nice. Nu klickar vi på den knappen för att ta oss ut härifrån. Sen drar vi den. Och bang. Är något annat vi har missat då? Tror inte det, va? Eller? Det känns som vi har missat något. Ja, vänta. Vad var det vi kom ifrån? Här. Och sen rapplar vi oss upp här. Och sen drar vi i den. Och bonk. Så. Så.
Okej. Okay. Ja. Och sen är jag här då. Burp. Those cops will be here any minute. What now? Mm. Nej. Vad? We're with the resistance. Mhm. Mhm. I must have come through here. I must have come through here. Okej. Och nu. Nidalef. Master Skywalker. Master Skywalker. Vi fick, oj, det var rätt mycket pengar vi fick där ju. Dock bara en minikit. Tyvärr. Vänta. En och två. Det betyder att... Va? Jo, oh. Jag tänkte vi hade väl ändå sekunder kvar. Och det var precis vad vi hade. Eller, inte ens en... Så kan vi inte byta gubbe här. Självklart. Här har vi... Ja, det betyder att vi inte kan prata med dig. Vänta, om vi... Åh, hej. Upp här. Så, in här. Ja. We need the fuck all. Eller någonting för att fixa fyra där. Mm. Och sen går vi hitåt. Master Skywalker. Oj. Den tar vi. Sen går vi upp där igen. I don't want to talk to you. Aha. Ni nåt. Your sister Leia sent me. We need your help. Okay. Hello. Hello. I'm not taking no for an answer. We'll have to find a way in there. Leave me alone. Så då. Please stop. Following me. Mm, okej. Menar du att att du ska behöva följa efter den där mannen nu? Look, the resistance have sent me. Whatever you got to say, I'm not interested. But Master okay. Skywalker, are you always this annoying? I don't know. Och sen långt. Why won't you hear what I have to say? Look, you seem like a nice kid, but I'm not interested. Master Skywalker, it's about the First Order. I know you can hear me. Vad ska jag? Mm.
känns som det är något viktigt där uppe. Länge ska vi behöva... Är det? Look, if you insist on following me, why don't you make yourself useful? Mm. Nej, nu. Go find it and bring it back. Sen går vi hitåt igen då. Ja, nu ska vi behöva jaga en fucking duva. Va? Vad tror han det är? Nej. Där. Och sen då ska vi tydligen tillbaks igen. Ja, 29 miljoner. Ja. Men nej, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp, klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så bra så länge. Alltså.